Jag heter Daniel Kaplan och jobbar som affärsutvecklare på Mojang, skaparen av Minecraft. Scrolls är ett samlarkortspel, ett digitalt samlarkortspel. Där man även kommer använda sina kort för att spela utan på ett bräde. Så det kommer både vara lite strategispel och lite likt Magic the Gathering på det sättet. Man samlar på sig en massa kort och spelar och kan bestämma sin strategi utifrån de korten man har i handen. Om vi kan få en promille lika bra hit som Minecraft var så skulle vi vara jätteglada. Det är självklart jättesvårt att beräkna någon slags framgång innan vi ens har testat konceptet. Det kommer väl ut att visa sig så småningom, men tanken är väl då att vi ska kunna flytta över spelare från Minecraft till Scrolls. Då. Alltså folk som vill testa något nytt. Vi har jättemånga fans som är stora fans av just Minecraft. Så vi hoppas ju då att de kommer gilla våra nästa spel också. Jag är fortfarande lite delägarskap på mitt förra bolag som jag startade. Jag är inte så aktiv längre. Jag jobbar ju heltid på Mojang. Men det är ju väldigt skönt att vara i det vinnande laget så att säga. Att man slipper jaga press och publishers och partners och sånt. Alla kommer till en nu tack vare då att man har ett av de starkaste IP:n som finns idag. Nu har jag satt ett release-datum till den 11 november 2011. Och tanken är då att det ska vara ett mycket mer stabilare spel än det är idag. Mer optimerat, ha mer features. Men samtidigt så kommer jag fortfarande uppdatera spelet efter release. Det kommer inte vara så att Minecraft är klart någon gång, tror jag inte. För vi gillar just det här att uppdatera spelet ofta. Och det funkar väldigt bra för oss att göra. Så det ska bli väldigt kul att se just hur första officiella releasen av Minecraft ser ut då. Game Development as a Service innebär väl då att vi i alla fall ser på det som att våra spel är väldigt levande och att de kan eller ska uppdateras ofta. Att de har en längre livstid än bara en single player kampanj. Liksom. Att det finns mer att få ur spelet än att bara spela en kampanj och sen är man klar. Det är väl lite så vi ser på det, att folk känner att det händer någonting hela tiden med det här spelet. Även fast det är släppt redan. Vi är fortfarande väldigt litet företag. Vi är 9 anställda. Vi hoppas på att kunna fortsätta vara väldigt små. Det gör vi genom att ta hjälp utifrån. Då. Vi outsourcar vissa saker. Vi tar hjälp av andra partners för att få till vissa samarbeten och så. Så att vi försöker fördela så många uppgifter som inte vi känner är core Mojang. Så att vi kan ta hjälp av andra. Men framtiden ser förvånansvärt ljus ut än så länge. Jag och Marcus diskuterade i höstas när jag började jobba. Hur många exemplar tror vi kan sälja? Vi bara gissar sig. I bästa fall 1,5 miljoner. Liksom. Det måste ju ta av någon gång, tänkte vi då. Men än så länge verkar det gå fortfarande lika bra. Det rullar på riktigt, riktigt bra just nu. Så jag vet inte vart det kommer sluta. Men kan jag hoppas att man säljer 3 miljoner i alla fall, men jag tror vi kommer gå över det också.